Jag knockade samma alltså, person och... igen. Snyggt, jag försöker döda av lockarna. Jag fick inte in den. Jag knockade en till, nu kör vi. Nej, nu kör vi. Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag faktiskt visa någonting som är väldigt efterfrågat på min kanal. Det är mina settings och mina skins. Det frågas frekvent både på livestream och på i videos helt enkelt som jag lägger ut. Så jag tänker att vi kör en genomgång nu och så hoppas vi att folk blir relativt nöjda med det. Så glöm inte lämna en tumme upp om ni gillar det helt enkelt. Jag tänkte att vi börjar med det som är lite tråkigare av de båda två sakerna. Och det är ju settings skulle jag säga. Så vi hoppar in där och då kör vi ju självklart window fullscreen mode såklart. View distance är far, man vill ju gärna se motståndarna på rätt långt håll. Shadows, anti-aliasing, textures kör jag på medium bara för att ha lite bättre kvalitet. Effects är low och post-processing är low. V-sync off, motion blur off. Skulle jag rekommendera någonting till er så är det ju att kolla post-processing. Har man den högre än low så blir det lite blurrigt. Det ser jäkligt konstigt ut på långt avstånd. Så försök att tänka på att helt enkelt dra ner den så långt som möjligt. Om ni upplever att det är lite konstigt eller det är blurrigt eller det ser suddigt ut i spelet, så tänk på att dra ner den. Min mouse sensitivity ligger på 0,11. Det kör jag på både Y och X, alltså upp och ner, höger, vänster, bla bla bla. Och sen är det brightness fullt såklart, inget annat. Sen tycker jag det här är inte mycket att gå igenom, det är bara bajs alltihop. Så det hoppar vi över faktiskt och går direkt på det lite roligare. Min locker. Och kollar man här inne så är Vertex är ju absolut favoriten just nu tillsammans med Black Knight. Jag tycker de två är de snyggaste. Sen har inte jag så jättemycket roligt här. Alltså jag har Omega, jag har Reaper, jag har Blockbuster, även Veiler. Ska man gå in på de lila, alltså Epic Skinsen, de som jag tycker är snygga här, det är egentligen Battlehawk. Highland Warrior är rätt snygg också och även Squad Leader. Och Hightech, eller Teknik heter hon. De fyra sa jag va? 1, 2, 3, 4. De fyra är jäkligt snygga för att vara Epic Skins tycker jag. Särskilt Squad Leader och Teknik tycker jag om väldigt mycket. De sticker ut lite liksom ur mängden där. Resten är ju inte rolig alls överhuvudtaget. Alla har Sparkle, alla har Rust och den och den och den. Och även den. Så att jag tycker inte de är så jättekul att ha faktiskt. Kollar man på de blåa så är... Det här är mitt första skin, det här är ju mitt skin. Så att den dyker faktiskt fram ibland. Och det är ju för att det finns en haj på kepsen. Och sen är det massa små hajar på hans scarf också. Så detta var det första skinnet som jag köpte i när jag väl började med Fortnite. Så fortfarande, det ligger liksom i långt ner i hjärtat. Det är ett skin som alltid följer med och som jag plockar fram då och då. Bara för att jag... Det är jag liksom. Så att det var det roliga. Det var mina skins, det var mina settings. Så att vi kommer faktiskt göra så att vi hoppar in i ett game tillsammans med L22. Där vi inte gör något speciellt utan det var ett riktigt bra game tänker jag från livestreamen. Så att jag hoppas att ni gillar det. Återigen, glöm inte att lämna en like, det uppskattas jättemycket. Lämna jättegärna en kommentar, vad har ni för favoritskin? Vad är det absolut snyggaste skinnet tycker ni? Lämna kommentar så hoppar vi rätt in i video. Enjoy! Åh, skönt, två stycken gröna taxer går in. Oh, nice. Och minisköldar, nu har ju Fortnite gud. Nu. Nej, men på riktigt alltså, första gången. Tjena kungen Rasmus, välkommen tillbaka min vän. Och en stor dricka, alltså det här är fantastiskt. Det är helt makalöst. Ja,
Behöver du grejer och sånt? Shotgun skulle jag behöva. Ja, extra grön tack bara. Alltså. Jag lägger en till tack, alltså jag hittar 3 stycken grön tack. Kommer, kommer. Lite klinger. Alltså ingen kyssa ner dock. Jag har en polare som frågar om du ska vara med på lite golfit eller stickfight sen. Alltså aldrig kört, vi är nog grymma eller? De verkar ju så jäkla sjuka. Såg du stickfight innan? Jag la ut det på kanalen. Nu är det där. Alltså det är skrattfest deluxe. Vi satt och skrattade så vi grät häromdagen. Det var så. Ja. Så det ska vara alltså. Men det är sådana random spel som är så jäkla sjuka i huvudet. Och bara, vad är det vi kör? Ja, och sen golfit är ju också skitroligt egentligen. Ja, men golfspel det är sånt digitalt. Det är klassiskt direkt. Och sen har jag fastnat så jäkla mycket. Jag sitter och kollar på Chris Whippet. När han och Softies spelar GTA-racen. Alltså det är så jäkla roligt. Han tiltar ju så jäkla mycket. Ja, men alltså, vissa GTA-race var helt ologiskt. Man bara, varför är det en vägg här? Vem ska vara beredd på den? Ja. Alltså, det är bara så här, riktigt så här irriterande skit. Ja, jag tycker det är så jäkla kul. Ja, han låter så jävla rolig när han ragear. Ja. Ja, men du kör inte GTA nu? Nej, jag har ju tyvärr inte det. Om du testar sådana här race, alltså, finns det ju oändligt med sådana. Det är bara evighetslir, alltså, så jävla kul. Ja, ja. Det är såhär, åh! Ja, det gör de gärna bra. Det är så jäkla kul. Vad var det som smällde? Nej! Rackarbrille! Jag behöver andas! Jag behöver andas! Vad var det som exploderade? Jag exploderade. Jag tar en snabb kisspaus. Jag kommer tillbaka. Heja Bayern! What the hell? Ja, men då är man själv och man får försöka klatscha detta läget nu då, va? Jag vet inte vad som händer. Det saknas ett hus vid L22. Ja, hela huset var borta, ja. Men alltså, jag fattar inte vad som sprängdes riktigt. Okej. Och du får åka. Lär ju vara någon till här någonstans. Tjena Sivet! Tjena Isak. Och Jason, mannen. Topp 10 sjukaste att mera. Var det? Alltså hela huset är borta ju. Alltså, hela huset är borta. Alltså, jag var så här. Okej, det är ingen i Salt Springs. Vi har lootat hela dagen. Vi har inte hittat någon. Vi har inte hittat något. Vi har fått allt vi behöver i världen. Och så bara går jag. Bara, men här fram ett hus. Jag ska luta lite där. Gå in i ett badrum. Så bara, ser jag dem sitta där. Så är jag så här. Klick, klick. Alltså, bara. Han sprängde sig själv med. Han sprängde sig själv. Men vilken nö. Han har suttit där inne och väntat i en kvart, alltså. På att någon bara ska gå in och så bara, åh nej, och så bara blir det jag liksom. Att han dör och du tar så lite skada dock är ju jävligt konstigt. Nej, men det var, jag tog typ ingenting. Jag tror att jag är lite otaggad med en fight alltså. Är du det? Ja, studsig fight alltså. Men vi kan ta. Jag vet inte vart de är, det är alltså. De är nere i Dusty alltså. Ja, du ser de studsar jag håller på för sig. Ja. Nu så studsar han inte längre. Ja, han har inte mycket hopp, alltså han är viktig. Fick på. Nu är det nästan värt att gå på när han inte studsar. Ja, men vi gör det. Ja, det är bara så här studsig fight alltså. Det är för mycket dåliga minnen för att så här jetpack-spel alltså. Jaha, det här försvann. Okej, han är borta. Dog han eller vad är jag? Nej, jag är inne i Dusty-området. Okej. Okay. Där kom han. Var det hans polare som sköt? Han sköt. Nej. Hans polare kommer här. 85 på honom, vad hände där? Fick jag en sån? Oh, jäkla. Ja, men var helt sjukt, alltså, det såg inte ens ut som att träffa. Oh. Nice money! Nice money! Ja, då drar vi igen. Ja, det var det.
Det var inte så farligt som jag trodde det skulle vara. Nej. Jag trodde det skulle vara helt ångest och panik, men det är bra. Ja, jag har gjort att det sedan så drar vi för oss. Ja, det finns ju någon som stompar här för det ska vara lite allt. Ja, jag hittar någon. Du, där ser jag någon som tittar på mig. Omega står 98, vi ser en bygga där. Uppe på berget, eller? Ja, han har high ground, jag tänker att den är ju... Den är ju nästan lite jobbigare än tvärtom. Skybase, ja. Skybase, nej, ingen skybase. Det är så tråkigt. Alltså det är kul att det går bra, men... Ja, men... Så är det ingen action på hela gamet. Jag har inte gjort det på flera månader, men det var bra tid. Åh, det där var jobbigt för oss. Ja, två som kom flygande ovan. Ja, men det var liksom, det är bara typ precis. Shit! Oh shit, mannen! Det är helt vanligt uppe. Hans på, har vi någonting? Kan vi ta den här fighten? Den blir jobbig kan jag säga. Den är jättejobbig alltså. Alltså jag har ju inga bomber eller någonting heller. Två på andra borta. Jag missar ju allt med, det blir extra jobbigt då. Och jag har ingen shotgun-ammo heller. Det är så alltså. Ja, den är ju... Jag blir pushad nu. Alltså du pushar typ 15 pers. Ena är fickbott, Jag fick han. Han är också. Sitt han, sitt. Han också, alltså vi kan ta det, Den sista va? Vi löser det. Okej, inga, vi måste inte svika något, men jag... Så jag inte gör något onödigt fint. Du ser när han är alltså helt öppet. Han taggar. Sex. Han har sköld kvar alltså. Nej, han är vit nu. Där fick han. Nice, mannen. Jag gick. Jäklar vad vi spelar bara. Ja, det har stickat, det är snyggt. Så jobbig fight alltså, att ha med sånt där läge, inget nice. Inget sånt. Här nere under ligger... Ah shit, det är ju dåligt med tid ju. Ja, ligger bra grejer. Shit, tänker jag till dig och sånt. Jag har ingen sköld, alltså jag har chugs, men jag har ingen plats för resten. Jag har en stor sköld till dig. Ja, okej. Jag kör chuggen, jag gör det. Ja, gör det. Men... Ah shit. Ja, där fram ligger massa loot också. Någon som har dött. Bara undrar vart vi kan sätta oss och chugga alltså. Jag gör det precis innanför cirkeln då. Ja. Och de har sån high ground. De har det, vart är det någonstans? Jag måste ta chuggen alltså. Northwest. Northwest, ja, de är bakom oss alltså. Mot salty typ. Det är nästan så vi skiter i den fighten alltså. Knockar igen! Nej, vad är bäst i världen mannen. Det är så fint alltså. De är bara två tror jag. Nej, det är de, det är inte. Så. Jag ljög. Ser de inte där? Kommer ändå pikan så gick hela min kropp i sämsta pikan i video. Så vet inte om vi ska pusha eller inte. Nej, alltså inte ifall vi... Alltså inte det här läget. Vi behöver ha fler som kräper till att fightas. För ja. Nu är det bara vi som är här liksom. Men de pushar inte dock. Alltså deras huvud är så jävla himla när jag träffar deras huvud. Ja, jag med. Det är så tråkigt. Tjena Regge! Jag knockade samma alltså, person igen. Snyggt, jag försöker döda dem knockar, men... Jag fick inte innan. Så vi pushar på. Jag knockade en till, nu kör vi! Nej, nu kör vi. Ja, okej, det bygger. Bara fortsätt. Pusha, jag uppehåller. Hur är det möjligt? Jag går på den hållet. Nice! Alltså, hur lyckas vi bara rensa skott så här? Alltså, jag fattar man, inte heller. Du är legend. Det är samma man. Så jäkla viktigt alltså, så jäkla viktigt. De två snipesen var inte dumma du. Nej shit. Nej, verkligen inte. Du får nog lite miniskjöld alltså. Det är riktigt dåligt med det faktiskt. Ja, jag sprang förbi så många innan men... Hade ingen plats då alltså, jag vet inte om du tar chuggen. Ja, men det gjorde du rätt i, tänker jag. Ja, du, jag har ett medkit för att betala, så det är tre stycken på mig. Det är kanske inte alls en dum idé faktiskt. Jag tror inte det, jag tror det är värt.
Han, okay. Han drog riktigt bra sniperskott, måste jag säga. Han gjorde det. De pushar vänster nu, in mot stormen. Ja, jag ser det. Ja. Och han är vit, han är vit, han är låg som fan. Han... Jag tänker döda honom snabbt. Han, alltså, han är liksom han ett hot. Typ. Ja, vi kör, vi kör. Och han har inte healat sig, han har inte healat sig, så jag tror inte de har så mycket grejer. Och de var precis i en fight innan. Ja, jag fick hans bolare. Nice, man. Ifall han pika här till höger. Eller vart igen ens? Nej. Där. Ja, det var Carbide. Carbide är nere som håller på att reviva. Var är han? Precis här. Ja, där nere. Ja då. Snyggt, mannen. Nice. Okej, det är lite bra grejer att leka med. Det är folk nedanför berget South och inne där, i Anarchy. Okej, nu kommer tiden att få välja vilka... Ja, nu får vi verkligen välja lite mer. Vad säger du om att ta high ground där uppe på berget? Åh, oh, bra idé, mannen. Jag gillar att tänka. Okej, okay, det är 9 pers kvar alltså, så att det är 7 personer. Jag har 2 minisköld. Här tar han så. Jag börjar bygga. De är helt skåd som pushar den andra skåden nu med. Åh, oh, du, det här är bra, det här är bra alltså. Det är 6 pers kvar. Ja, Rasmus, vi kör mot skåd. Allting... Kista där uppe också, men jag väntar på att ta nu det. Att vi inte har någonting... Skulle ha haft nades eller något nu. Ja. Jag har knockat. Nice. Åh, det här var riskigt av mig, men det var värt det. Han bör ju pika på samma ställe, tänker jag. Alltså, jag tänker alltså så att vi måste få bort han. Vi behöver få bort spelare i matchen nu. Nej, det är någon annan. Jag HS-ar den dock. Ja, jag såg, jag såg. Shit på en fritt vad jag blir knockad nu alltså. Ja, fan, de är så låga allihopa. Kan du krypa något annat? Jag försöker dra mig uppåt då. Tjena David! Åh, vi har fortfarande high ground. Okej. Okay. Yes. Jag har inga nice. Heals till mannen, så att du förklarar dig på det här. Men det finns... var beredd på att de pushar oss nu. Vi måste ha det. Jag tror på oss. Det är vi mot de 4. Ja. De är alla låg. Kom igen nu. Jag måste försöka och inte klanta mig. Jag backar ut bakåt. Ja, gör det. Söka dra snipes istället. Knockar den. Nice, mannen. Knockar den. Snyggt, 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 snyggt. Ut med spelet. Hans bolare står där. Knockar han med. Snyggt. Nu är bara en kvar. Han är inte här nere, va? Jo, han är där, han är där, han är där. Pusha inte att döda mannen. Jag kan inte lova mannen. Något. Jag kommer byta ut det. Han står precis under mig nu. Jag trodde faktiskt du skulle hänga med där om du ska väl. Jaha, nej, nej, jag tänkte att jag höll high ground också. Eftersom han var en kvar. Men du har det. Där har vi det, mannen! Vilket game! Ja, det är fint. Solo mot, eller squad mot du. Du och squad. Sjukt alltså. Ja, men det var kul, men shit alltså, vilken början. Helt lugnt, sen, alltså, mötte vi bara squad efter squad efter squad.